bekämpningsmedel. Finns det någon risk med det? Nej, jag ser ingen risk. Jag tror att det är en större risk att vi låter den organiserade brottsligheten flytta fram sina positioner successivt. Och någonting måste göras för att komma åt det där. Och det är klart att en väldigt väsentlig del av den organiserade brottsligheten är ju narkotikahandel. Och där har man idag begränsade möjligheter att använda just hemliga tvångsmedel, därför att straffvärdet för de brotten är inte så högt. Och då vill vi sänka straffvärdeskraven för när man får använda hemliga tvångsmedel. Du pratar också om trygghet för poliser, möjligheten att bära vapen utanför tjänst. Men kan det öka det tryggheten för samhället verkligen? Det kan du göra om du har utbildade poliser som också i högre grad kan bära tjänstevapen utanför tjänst. Så det är klart att då har vi ju i praktiken beväpnade poliser på gator och torg i högre grad än vad vi har idag. Sen tror inte jag att det kanske är det som ökar polisens trygghet allra mest. Utan det vi framförallt behöver göra det är att på allvar höja straffen för brott mot polisen. Stenkastning och annat mot blåljuspersonal. Där regeringen menar jag går fram med ett förslag som inte markerar tillräckligt tydligt. Det är de säger 4 år som maxstraff. Vi säger 4 år som minimistraff för att till exempel kasta sten på polisen.